Yeah, you missed. Thank you.
Jörgen Bergberg med mål 1-2. Målgörare nummer 21, Adam Hoffbauer, assisterad av nummer 88, Marcus Molin, till 4-5-1. Det är en tvåa där uppe. Ja, inte det. Vänta nu, Peter. Vänta! Offside. Thank you.
Jag är från Berg på fulltalet.
Wings begär timeout.
är matchen slut och vi kan konstatera att Göta Thörnberg vann den 3-1. Skotten i andra, Wings 11, Göta Thörnberg 9. Vi tackar lagen för en välspelad match och gratulerar Göta till segern. Thank you.